Jag var inte med. Gud, jag höjde det. Kitty. Gud, jag kommer att spy snart. Jävlar. Mår du illa på riktigt? Du gör det? Ja, lite. Ska jag stanna den då? Nej, inte än. Får du inte spyr ner barnen? Oj. Tyngdkraften trycker oss här när vi åker upp. Trycker var? Tyngdkraften. Vad är det, Alexia? Är du rädd? Vad är det, hjärtat? Alexia? Det är ingen fara. Det är jättekul. Du är helt så grön i ansiktet, typ spyfärdig. Titta, det är jättekul. Vill du inte med? Ska jag ta ner henne? Nu mår jag dåligt. Vad sa du? Nu mår jag dåligt. Det känns det känns. Stanna snälla Gud. Gud. Ja, Kitty, vi stannar nu. Ja. Jag kommer så. Hej. Har jag sagt att jag inte så väl? Du får höra dig själv sen. Ja, hjärta, jag tar dig. Vänta. Ja.